I den här uppgiften så har jag börjat med att skissa upp grafen som finns i boken. Och i A så är frågan vilken lösning har ekvationen f'x är lika med 0. F'x lika med 0, det betyder att kurvan har lutningen 0. Och att ha lutningen 0, det har kurvan i den här punkten. För här, om jag drar en tangent till kurvan, så lutar den varken uppåt eller neråt. Och likadant gäller här nere. Här är också f' 0. Så då går jag ner och tittar vilket värde har x när den här kurvan vänder. Och det är då minus 3. Så x lika med minus 3. Och så följer jag kurvan igen till dess jag kommer till den här vändningen. Den här minimipunkten som finns här. Och där ser jag det att här är lutningen 0 och så går jag uppåt här så ser jag det att x-värdet är 1. Så x är lika med 1. Så där har jag de båda x-värdena som uppfyller och är lösning till den där ekvationen. Och i B så är frågan för vilka x-värden så är derivatan mindre än 0. Och det vill säga jag har en, det vill säga negativ lutning. Och då ser jag från början så lutar kurvan uppåt till dess jag kommer hit. I det här intervallet så lutar kurvan neråt för att sen på slutet vända uppåt igen. Så den negativa lutningen har jag för de x-värden som är större än minus 3 men mindre än 1. Så jag skriver minus 3 x och 1. Där har jag min negativa lutning. Och sedan så i C, där ska jag göra en teckentabell och visa hur den här derivatan växlar tecken. Så då tar jag och ritar. Vi kan rita från det här hållet. Så där, jag fortsätter och fyller på om jag behöver sen. Så skriver jag mitt x där och här skriver jag f' av x. Så. Och så sätter jag in mitt första x-värde där derivatan byter tecken i den andra kolumnen. Så där blir det minus 3. Sen gör jag ett tomrum och så sen sätter jag den andra vändningen här på tecken. Så den är 1. Så den här sista delen här borta, den behöver jag inte ha med. Så den kan jag ju då ta och sudda bort om jag vill. Så. Så lutningen på kurvan vid x lika med minus 3, den är 0. Och för x lika med 1 så är den 0. Lutningen var ju negativ mellan minus 3 och 1, så där är den negativ. För x-värden som är större än 1 så lutar kurvan uppåt, så det blir ett positivt tecken där. Och för de x-värden när jag är mindre än minus 3 så lutar kurvan också uppåt. Så teckenväxlingen blir alltså plus 0, minus 0 och plus. Sådär.